Ja, här var Robban Ljung från Bayern Fans Hockey. Vi ska syna av Väsby borta. Här i bakgrunden ser vi buss 533 till Rotebro. En klassisk pendeltågstation där tågen inte alltid stannar när Bayern supportrar är i närheten. Ja, då står vi vid Väsby pendeltågstation. En klassisk gammal station som har varit med om mycket. Det ser ut som tiden har stått still här i Väsby. Verkar inte hända så mycket i utvecklingen. Där borta har vi magasinet som vi kan ta ett par bira innan match. Och sen ska vi göra en rundvandring här så får ni se hur det ser ut. Ja, då står vi på en historisk plats. Det var här allting hände. Invasionen. Folk kom ifrån pendeltågen här, välde fram och rev allting sin väg i princip. Som ni ser bakom mig här så har vi nybyggda byggnader. Allt det här byggdes nytt efter att Hammarby Hockey hade mött Väsby på 90-talet. Ursäkta. Vet du vad som händer nästa fredag här? Nej. Ingen aning? Bayern Fans ska spöa Väsby Hockey. Ursäkta, hej. Hej. Vet du vad som händer här nästa fredag? Nej. Inte? Nej. Bayern Fans Hockey kommer hit. De ska krossa Väsby. Jaha. Jajamän. Borta i ishallen där borta. Jaha, jag har tappat intresse. Är det så? Tyvärr. Har du gått på Väsby Hockey förut eller? Ja, när de var vilda Väsby, då var jag på varje match. Det var länge sedan. Jajamän. Men sen har jag... Droppa ur. Du har gjort som Väsby i seriesystemet. Ja, ungefär. Ja, vi är på väg åt andra hållet. Vi är på väg från botten och uppåt, vet du. Ja, men då så. Så det här är en bit på vägen. Det är en hållplats, det, va? Ja, det är härligt. Ja, det är kul. Det är härligt. Ja, det är den gamla färgen. Jajamän. Den gamla färgen. Tack så mycket. Lycka till då. Ja, tackar. Hej. Ja, här står vi utanför lokalpolisen i Väsby. Jag tittar på öppettiderna här. Fredag nästa vecka, då är det stängt. Det är bra. Ja, här har man stått på den här läktaren och där borta står Väsby-fansen och Lillgnaget-fansen. De har sett sprungit över isen här när samtliga dörrar åkte upp. Det har tydligen rökit en match här. Ja, då står vi här precis där man kliver in i denna förskräckliga hall. Jag har ingen vidare koll på Väsby Hockey. Jag vet att Andreas Pålsson är en notorisk målskytt som har spelat i Bayern. Resten har jag ingen aning om, men det hoppas jag att Tommy och grabbarna har koll på. Nu krossar vi Väsby.